Nu börjar det. Jaha, nu har vi lite kokhett vatten. Och så häller vi det här varma vattnet där i. Du missar lite. Det är 18 grader kallt ute. Den som filmar ska ju förstås inte prata samtidigt, va? Mm. Så. Sådär. Nu ryker lite om det, för det är alldeles kokhett. Det är kokhett för att vi ska se att det är väldigt kallt i luften. Nu ska vi spruta ut det här. Och då ska vi se vad som händer när vi sprutar ut det här. Då blir det... Jag tror att det är så, fast det är varmt vatten, så fryser det till. Titta! Du träffar mig nästan. Skjut mig inte. Jag är ju blöt. Vill du ha det fortfarande? Ja. Så jag tror, ska vi... Aj, aj, aj. Bra. Så ska du kasta ut resten av vattnet. Jag tror vi ska göra så här. Det var förfärligt. Aj, aj, aj. Jag tror vi gör så här. Vi häller över det i den. Ja, ja. Ska du kasta ut det i luften? Ja. Och så kastar vi det lite sådär. Åh, så blir det. Åh! Såg du? Ja. Aj. Jag tror vi gör så här. Aj. Vad varmt det var. Ja, nu kastar jag däråt. Ja. Så. Åh! Det där var mycket sinigare. Wow. Nu kan du sluta filmen. Okej. Slut.